Stad nummer 43 är här med temat Stad i syd, Malmö. För nu gör vi stad i 4 väderstreck och vi börjar allra längst söderut i Malmö. Malmö är den stad som växer snabbast i Sverige just nu. Här finns en bred representation av många olika kulturer. Här talas många språk och befolkningen är ganska ung. Men vad är alla berättelser om Malmö? Vad berättar de? Ja, det finns ju alltid många berättelser om varje stad. Men hur kommer det sig att vissa dominerar över andra och hörs mer? Malmö har nog 2 dominerande berättelser. Dels vet vi alla hur Malmö gick från att vara en industristad över till att bli en kunskapsstad. Vi har alla sett och hört om hur Kockumskranen skeppades iväg till Sydkorea och hur Malmö fick sitt Bo 01. Idag finns det 2 berättelser som man kan säga dominerar. Den ena är en berättelse om Malmö som är farlig och skräckinjagande stad där det är mycket våld och där man har misslyckats med sitt mångkulturella projekt. Den bilden av Malmö är spridd både i Sverige och internationellt. Sen finns den andra berättelsen om Malmö som är väldigt kreativ och stad med ett lyckat mångkulturellt projekt. Men det där är kanske mer en medelklassberättelse som i sig kanske mer speglar medelklassen och gynnar en gentrifiering av staden. Men alla andra berättelser, var hör vi dem och vem berättar dem? En berättelse som vi har valt att nysta i det här numret av stad, det är berättelsen om stadsträdgårdsmästaren som försvann. Stadsträdgårdsmästaren hade en stark position i Malmö under flera decennier när det handlade om att utveckla stadens offentliga rum. Men idag finns inte den titeln längre. Och man kan ju undra varför. Vi har bjudit in Ola Melin som var den senaste på posten. Han är landskapsarkitekt och idag länsöverdirektör på Länsstyrelsen i Skåne. Vi kommer att samtala med honom på släppet vi håller för att fira att stad 43 här. Och det gör vi ju i vanlig ordning på Form Design Center, Lilla Torg i Malmö. Kom och lyssna på Ola Melins egen berättelse om hur han såg på stadsträdgårdsmästarrollen i Malmö och hur han ser på sin roll som landskapsarkitekt och länsöverdirektör idag. Vi firar detta 5-19 i Malmö och du är hjärtligt välkommen.